Så här är Social Residence Shakuji-koen. Kom med så ska jag visa dig runt. Jag har bott i det här huset sedan förra året i juli, så i 8 månader. Lika länge som jag har varit här. Jag minns inte riktigt hur jag hittade huset. Jag tror att jag googlade och det kom liksom ganska högt. Alltså upp i sökresultaten. Här bor alla residents, alla boende. På den här sidan, det finns också en övervåning där alla bor. オークハウスはですね、シェアハウスの事業を始めて、20年以上やっておりまして、おそらく日本で一番大きなシェアハウスの会社だと思います。で、初めはですね、外国人の方がお家を借りづらいというところから始まって、外人ハウスという形で始めて、それが今日本の社会でもシェアハウスが広まっていて、今現在の形になってます。Här har vi badrum. Vi kan faktiskt kolla in lite för det finns en vending machine här som är ganska nice att ha. Det finds ungefär 7 badrum här inne, eller duschar, så det är jättesmidigt. Det finns också en jacuzzi, så den använder jag ganska ofta. このハウスはですね、ソーシャルレジデンス石神井公園という物件で2018年にオープンした物件になるんですけれども、ソーシャルレジデンスというシリーズをいくつかやっていて、基本的には大型の物件になるんですけれども、それぞれの個室とあとは共有の、施設ですね、ラウンジとかキッチンに加えてこういった、ライブラリーですとか、あとはジムとかシアタールームっていうそういうエクストラの、共有部分があるところをソーシャルレジデンスというふうに呼んでいて、お客様が、活発に交流できるようなハウス作りをしています。Eftersom jag gillar att dansa så brukar jag mest dansa här inne faktiskt. Och det kallas för studion. Och i studion ska vi se om vi kan tända lite här. Ja, så det finns lite instrument och så också soffa och projektor som man kan kolla på film. Och bakom projektorn så finns det en spegel så man kan dansa lite. Vi har mickar också, så ibland brukar vi köra så här karaokekväll när vi är fattiga. Behöver man inte betala för att gå ut. Så det är faktiskt jättenice. Det här är bland mina favoritrum. Okej, här har vi köket. Vi har en arbetsbänk och riskokare, 4 spisar. Så det är nice. Här har vi tvn. Och det här är folks privata spelkonsoler, men vi brukar ofta sitta och spela tillsammans. ハウスでは今現在は東京、千葉、神奈川、埼玉の関東エリアと、あと京都と兵庫に、関西エリアとしてシェアハウスを運営しています。Min favoritgrej med det här området är nog stationen heter Shakuji-koen, alltså Shakuji Park. Och Shakuji-koen, själva parken, ligger också ganska nära stationen. Den är verkligen superfin. Den är jättevacker, så dit går jag ganska ofta och hänger. Jag har pratat mycket gott om det. Jag tycker verkligen om jättemycket att bo här, och jag tycker om alla facilities och kulturen som finns mellan människor, och alla är verkligen supersnälla, så jag skulle verkligen rekommendera det.